Munlen fimpina i lugarena ja laurana saringa tehe saara inga utsi pongu. Munen bajashaltan ja orundal koudageinus ja bazo saami pirrasis. Munen valdanohpu tuojis. Tällä vuosikärde ko munlen mielte norkka kiehta tuojari te jahki chajausas. Äijo vuxt upp i en reindriftsfamilje. Och det hela begynte ju egentligen med intressen för materialen och kulturen man upplevde allerede som liten. Jag och min syster, vi var väldigt ofta samman med mamma när vi hade höstslakt. Och mamma tog ju vare på allt av materialen från rein. Så vi har krabbat runt på på reinskinn som är nyligen slaktat och hjälpt till med salting och salting av skinn då. Och bearbetning av skinn och vidare då med processen från bearbetelsen till ett färdigt produkt som mamma också hållit väldigt mycket på med. Så redan då började växte det en sån intresse för materialen man får i reindrift då. Och när jag blev lite vuxen då eller skulle välja liksom en väg att gå i livet så var det att utdanna mig innanför Tuotsi, samisk hantverk. Tuotsi tar utgångspunkt i ett behov för att berge sig i det arktiska miljöet. Det har ju långt eller faget har rötter långt tillbaka i tid, hur man har brukt naturmaterial till att klara sig i naturen. Och så har det ju utvecklat sig med nya material som har kommit in och impulser från kontakt med andra kulturer. Verken som är tagit ut till årsutställningen är ju Just a Pair of Winter Shoes och Girgit Aldasis, The Light and the Dark. Jag fick det här materialet i fanget på mig på en måte, för vi hade tagit ut slakterein på hösten, sånn som vi pleier. Sendt slakteflokken til slakteriet, og så ble vi oppringt fra slakteriet da av en av de ansatte som sier at det er et par veldig fine skankeskinn her som er fra dine rein. Og sa, vil dere ha dem? Ja, selvfølgelig vil vi ha dem. Så dro jeg på slakteriet og hentet de skankeskinnene. Og da var jeg og hentet de skankeskinnene, og så bearbeidet jeg dem på tradisjonelt vis sånn som vi pleier. Flodde de beinene først, salta skankeskinnet, det kan også tørkes. Men jeg salta det. Og når jeg da var ferdig med den tradisjonelle bearbeidelsesmetoden, så ville jeg ikke bruke materialet på noe annet enn tradisjonelle nuftehatt. Fordi det er såpass dyrebart. Men så ville jeg gjøre noe mer ut av materialet. Jeg tar jo bilder underveis når jeg jobber med Tuotsi. Och när jag då gick igenom alla de här bilderna som jag hade tagit så gjorde det här väldigt intryck på mig. Och så såg jag att jag kunde jobba vidare med det. Vi kan hålla den sån. Det är en detalj från fottöjet upp på Altas. Den här delen heter Altas. Och då har jag rätt slett bara tagit ett bild av detaljen och fått den printad upp på organza. De verken har ju väldigt
mange lag på en måte. Så det er veldig vanskelig å ta frem, altså beskrive alle lagene for de som kanskje ikke forstår den samiske kulturen. Men det jeg prøver på er jo å endre perspektivet. Vi er kanskje vant til å se den samiske kulturen i et postkortperspektiv, eller silhuettene, eller sånn langt ifra. Men med det her verket så vil jeg liksom utfordre folk til å komme, tørre å komme litt nærmere. Se litt nærmere på materialene, tenke over hvorfor det er pigmentert sånn som det er, at rein har beita i et landskap som har forma pelsen på reinen. Det er på en måte en beskyttelse for reinen, det at pelsen går i ett med landskapet. Og så synes jeg det er veldig spesielt at plantene dyr spiser gjør at pelsen går i ett med landskap. Det synes jeg er veldig spesielt. Samtidig som man da kommer tettere på materialet, så kan man også tenke seg at man kan komme tettere på kulturen og bli kjent med den samiske kulturen på en annen måte. Og i andre sammenhenger så kan man jo tenke seg også at man skal tørre å komme nærmere andre kulturer og prøve å forstå.